Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag så hade jag tänkt att vlogga igen eftersom att jag vloggar inte så ofta längre. Men jag tycker att det är fett kul att vlogga. Så idag ska jag vlogga, idag ska jag nämligen på festival, jag ska på Smash. Det kommer vara jävligt nice, det är Migos eller vad säger man? Migos. Jag ska i alla fall på festival idag. Men innan jag går på festival så ska jag göra lite frukost nu. Klockan är rätt sen, klockan är typ 12 alltså. Men innan den här videon börjar så får ni jättegärna gå in och lämna en like och prenumerera på mig, för det är jättemånga som kollar som inte prenumererar. Och nu börjar vi närma oss 100 000 prenumeranter. Så det hade varit jävligt sjukt om vi hade kunnat få 100 000 prenumeranter till... Jävlar, blir helt så här uppe i varm alltså. Det hade i alla fall varit jävligt sjukt om vi hade kunnat få 100 000 prenumeranter innan min födelsedag. Min födelsedag är 5 september. Så om vi får 100 000 prenumeranter innan det, så lovar jag att det kommer en galen 100k special alltså. Men nu så ska jag gå och göra frukost, så häng med. Här har vi min frukost. Vi ska bara grejen, vi har inte jättemycket typ av mat hemma. Vi har bara massa typ så här kaka, men lite mackor här, massariner. Det här är fan det goda som finns alltså. Fan, ska man göra äggmacka eller nej? Nej, jag orkar inte det. Det ska vara onyttigt istället. Jag käkar bara mackor, smör och massarin. Jävligt bra frukost. Sen dricker jag lite vatten eller juice eller vad fan. Men nu har jag hemma till det också. Det är min frukost. Här har vi mästerfrukosten. Masterkock. Nej, men där ska jag i alla fall käka. Och sen efter det här så ska jag hoppa in i duschen. Men jag måste fan käka nu, annars kommer jag typ dö alltså. Okej, jag hade tänkt att bege mig mot stan nu för att åka och hämta en mobil. Eftersom min mobil är trasig, den funkar lite men touchen funkar inte på sidan. Så jag ska åka och hämta en mobil. Och jag kommer att åka in till stan utan mobil, för Apple kommer till en hem hit. Eller någon från Apple ska typ laga min mobil, jag vet inte fan alltså. Men här är min outfit i alla fall. Jag har på mig en hatt ifrån Prada. En jacka från Zara. En tröja från Off-White. Midnight Studios, flag me please. Byxor, Levi's. Skor ska jag inte ha. Sen, vad fan mer är det på? Det är ju min outfit i alla fall. Och jag ska bege mig in mot stan nu. Och sen, jag kommer byta kamera också. Eftersom att den här kameran är inte så vattentät, så det kanske inte är optimalt att ta med den ut. Men nu ska jag bege mig. Nej, det ska jag inte alls. Jag har den här väskan också. Till min outfit. Eller ska jag ha den? Nej. Inte? Nej. Men om man har en underjacka. Nej. Men jag måste ha powerbank. Ja, men det kan du lägga i fickan. Jag bytte outfit eftersom att jag vet inte varför jag känner det, bara att jag kan inte ha den här röd-blå hoodie. Men jag har en svart hoodie istället. Regnjacka, Air Force One. Och det är så jävla mycket regn ute. Kolla på mina byxor. Tänk att det här är blött. Jämför här. Ni ser här. Alltså det är helt sjukt hur mycket det regnar. Ni kan se här. Kaos alltså. Men i alla fall på väg till stan nu. Jag har ingen mobil med mig, det är jävligt jobbigt. Det är så här lite påpressande att inte ha en mobil alltså. Man är lite så här, man kommer mer in i verkligheten, det är fett. Men det är lite jobbigt att inte ha den. För det som händer med mobilen var, jag tror att var när jag badade i Spanien, så fotade jag lite under vatten med telefonen. Och sen bara slutade den funka på touchen. Så jag kan inte skriva så här vissa bokstäver. Vissa bokstäver går ju att skriva så, men allting går inte att skriva. Men jag är i alla fall på väg in till stan för att möta upp min syster för att få låna hennes telefon. Hon hade tydligen en extra telefon som jag har, vilket är jävligt nice. Och en grej till, jag har ingen aning om vad klockan är eller någonting. Jag sa bara att jag ska vara här 14.30. Så vi får se ifall, alltså jag vet inte ifall klockan är mer än 14.30 eller mindre än 14.30. Jag har ingen aning, för jag lämnar ju min mobil hemma. Så det är lite kris. Okej, jag ska på ett möte om ungefär en halvtimme. Men jag tänkte gå förbi, vet du det, Bobbys nya hårsalong. Kolla ifall han kanske ska fixa till mitt hår. För att jag behöver bara lägga lite vax i mitt hår alltså. Han har öppnat en ny salong här i Östermalm. Så jag får se ifall jag hittar inte den. Men fan kan den då? Gör inte vi jävla helt bilser till Östermalms torg alltså. Men jag behöver i alla fall lägga i lite vax i mitt hår bara för att det står lite åt alla håll. Och det är, alltså jag har ingen vax i håret, det är skitjobbigt. För då blir det så jävla fluffigt. Och det är, alltså grejen, mitt hår blir så extremt fluffigt när jag lägger i någonting. Och sen har det regnat också, så det har förstört det lite. Men vad borde du, fan det här för mig? Här borde det väl vara, nummer 4. Eller? Är det här alltså då? Ja, det är det fan. Här har vi han också. Mr. Bobban. Får vi lite hjälp här för att fixa fluffet. Ja, lite akut hjälp alltså. Du är snygg ikväll. Ikväll, ja. Det är ju festival. Smash.
Smash. Ja, men jag var på den här i helgen. Lollapalooza? Ja. Ja, det var också nice. Ja. Jag hann bara gå på söndagen, men... Jag gick på lördagen, och jag borde gå på söndagen, men jag var så trött. Så, ja. Så jag ångrade att inte jag gick. Du gjorde det? Typ trött, låg i solen, typ bakis. Men sen söndag kväll så kände jag att jag borde gått dit och var trött. Ja. Nej, men söndagen var helt okej, men jag hörde att fredagen var bäst. Lördagen var smackig. Var det? Ja, fullsmålet var typ 20 000 pers. Vad jävlar. Men det med Smash, det är ju rätt litet, men det är ju också såhär... Stadion. Ja, men det... Men de är ändå såhär ASAP Rocky och Migos och... Ja. Så här stora. Och nu blir det fan mycket bättre alltså. Extremt mycket bättre. Okej, nu har Bobban fixat till mitt hår lite. Jag ska klippa mig på fredag där. Men jag la bara i lite vax så att det inte ska vara så jättefluffigt. Men nu så ska jag finna mig till ett möte. Jag är lite småstressad, jag ska vara där om 10 minuter. Nu är jag precis klar på mötet. Och jag, finns båda sparkcyklarna kvar? Eller? Nej, min är borta. Fan alltså, jag tog en sån här sparkcykel hit. Och jag stukade typ min fot på vägen hit också. För jag såhär snuttade med foten, det gör så jävla ont i min fot. Men nu så ska vi nog bege oss, vart ska vi? Vi ska köpa pingisbollar. Pingisbollar, sen ska vi bege oss till Smash. Och först måste jag bara möta upp min lillebror, för han har min bra kamera alltså. Så jag tänkte, jag vill ha med min stora kamera in på Smash. Jag pallar inte ha den här lilla, för den här stora, det är mycket bättre så här kvalitet liksom. Men, nu drar vi och köper pingisbollar. Elliot är kung, alla prenumererar på han. Kung i Durus. Ja, jag kan ta en bild. Vad är din namn? Artur. Var är du från? Lyssna. Grym. Vi har precis kommit in på Smash och hämtat ut våra så här pressband. Jag vet faktiskt inte vad de här gör. Vi får stå framför scenen vet jag, det är det enda jag vet. Men sen tror jag inte vi får någonting mer av det här. Men just nu är det också någon tjej som spelar. Jag har ingen aning om vem den här tjejen är. Vet du vem det är? Du vet inte heller, nej. Vet du vem tjejen är? Inte. Vad händer här bakom? Har man skyndat? Ja, då har man press. Absolut inte. You're too hot, don't stand too close. You gon' fuck around and drown. I'm standing outside and waiting for you. You were always taking time, baby. Okej, vi har precis käkat lite, tack så mycket. Vi har precis käkat lite mat, något typ såhär libanesisk tror jag det var helt okej, det var inte supergott. Men nu ska vi gå och se Zäta. Det kommer vara jävligt nice att se Zäta i alla fall. Eller Zäta E, jag vet inte fan vad man säger. Hey, kommer ni ihåg den här grabben här? Don't eat animal, ja. Yeah. Eat pussy, eat pussy. Enkelt om man ser, blir det sitta lite tid. Eller chill och vara fri, eller chill och vara fri. Det här var igår på Smash. Boys. Sjukt alltså. Nej men jag har ljud på den också. Hör du? Det är ändå lite sjukt att det är så jävla många som är här för att se mig alltså. Alla de här. Också. Det är Bad Bunny som spelar nu. Jag tycker han var sådär live. Men Migos är snart. Jag är så jävla taj på Migos alltså. Men nu ska vi in här typ dricka lite vatten. För det är det enda man får i det här pressrummet. Och lite wifi på honom. Det finns ingen wifi här. Nu är det bara en artist kvar. Och ett gäng i alla fall. En grupp. Och det är Migos. Och de kommer vara så jävla bra live tror jag. Jag är så jävla taggad på att se dem. Jag får se inte kan deras låter så jättebra. Men jag är ändå taggad på att se dem sådär lite live. Jag har aldrig sett dem. Eller jag brukar aldrig gå på konserter egentligen alltså. Okej, det här är typ det absolut godaste man kan käka. Nej, inte med Nutella. Det ska vara med kanel och socker alltså. Extremt mycket godare. Mm.
Okej, nu har det gått 2 dagar sedan Smash, jag har glömt att filma. Men Smash var svinkul, jag gjorde ingenting på kvällen faktiskt, så jag har inte haft någonting att filma. Men nu är klockan 08.50. Jag har klippt det om 1 timme och 10 minuter in i stan, så jag är lite småstressad. Alltså jag försåg mig så jävla mycket inför den här klipptiden. Men jag ska förbi Bobban och klippa mig, Bobby egentligen. Men jag behöver verkligen klippa mig också, för mitt hår är katastrof. Det är så extremt mycket hår nu. Ni kan se här hur långt det är. Så jag ska klippa mig, jag ska inte göra någonting annat än att klippa mig. Jag ska bara fixa till lite. Men jag måste skynda mig som fan. Och jag tänker att jag slänger ihop det här till typ så här en flerdagars vlogg, för att det kanske blir kul att kolla på för er också. Det jag bara tar typ det roligaste från varje dag. Men nu måste jag fan skynda mig så att inte jag, just UPS ska komma idag, för de har inte kommit de 2 senaste dagarna. Helvete. Okej, under tiden jag väntar på min taxi kan jag gå igenom dagens outfit. Och man kan verkligen inte tro att det är juli i den här outfiten. Jag har en hoodie från H&M, jacka Stone Island, byxor Levi's vintage. Så här ser de ut. Jättekana, verkligen. Jag fick dem av min lillebrorsa alltså. Sen så har jag Air Force One. Ja, jag får sådana standardskor alltså. Men det är så jävla kallt nu i Sverige, vilket det är. Alltså, kolla hur jag klär mig, för fan, man kan inte ha vinterjacka. Eller jag hade den här under förra vintern, men man kan inte ha vinterjacka under fan. Mitt under sommaren, det är, och hoodie, det är ju helt brutalt alltså. Okej, jag är hos frisören nu, men jag funderar på om jag ska snagga mig alltså. Ska jag det? Jävla sjukt det hade varit. Tänk att se mig snaggad. Nej. Ska jag snagga mig? Jag hade redan dödat av min syster. Och min pappa. Och min mamma. De hade ju... Alltså fast nice att snagga sig. Fatta på sommaren och ha så här kort hår. Kolla hur mycket hår jag har nu också. Så jag frågar. Okej. Vill du veta vad jag tänkte göra? Vad vill du? Vad ska jag göra? Vad vill du? Snagga mig helt. Nej. Va? Jo. Du ville klippa dig, sa du. Det är inte klippa. Är du riktigt driver du nu? Nej, men jag vill snagga mig på riktigt. Du vet, men jag vill inte snagga dig. Nej, jag tycker faktiskt inte det. Jag vill egentligen göra färg på dig och göra lite såhär, den här klassiska Elliot-looken by Bobby. Men jag kan skippa färg med snagg. Ja, för jag har ett solblekt hår nu. Det är skitsnyggt, du ska ha lite den här naturliga. Ja. Men du ska inte snagga. Kolla hur du ska se ut. Ja, skitsnyggt. Extremt snyggt. Nej, det är klart. Du är fin i allt, men du är finare med hår. Du ska ju inte underskatta det här. Det är inte kreativt av mig. Jag bara... Det hade varit skitkul att bara göra så här. Du vill att sträcka i mitten? Ja. Gud. Nej, om du får ett vad någon gång eller om du vinner någonting. Ja. Jag kan lära dig hur man klipper istället. Nej, men jag vill snagga mig. Men varför då? Har du bakfull eller? Nej, faktiskt inte. Nej, du har skitsnyggt hår. Du har så drömhår. Det är så mycket hår. Du har drömhår. Jag tror många skulle älska att ha lilla luxen. Snagga Nanna, inte nu. Var snygg i sommar. Vi har inga chansningar. Vi har en snygg frilla. Men kan du snagga mig efter sommaren? Det kanske. Inte jag, kanske. Eller när jag får 100 000 prenumeranter. Nej, det är det. Vad har du nu? 81, tror jag. Varför får jag inte snagga mig? Jag är inte det. Jaha. Vem är du? Min syster. Jaha. Jag tycker inte heller det. Nej, är jag seriös? Varför? Nej, han får inte av mig heller. Okej, bra. Men jag vill inte, han försöker övertala mig, men jag tänker lite som er också. Nu får vi se. Han får inte vara envis, säger åt honom. Ja, jag säger till honom. Okej, vi får väl se. Vi får se, hejdå. Okej, nu ryker håret. Jag kommer bara börja. Jag börjar halvvägs, så får vi se om jag gör det. Okej, vad är din fråga då? För nu vill jag snagga mig. Jag ska ställa en ganska simpel fråga. Jag tror att du kan den. Du har gått med ganska bra tag. Så har du rätt så kommer jag snagga dig. Du har inte många sekunder på att tänka. Okay. Hur gammal är jag? 37. Några försök. Jag ska gissa 3 gånger. Sen kommer jag säga någon av dem är rätt. Var har vi nya frisyren? Det har varit skitsnyggt. Det ser ut som en riktig såhär boyband. Okay, här har vi resultatet på riktigt. Jag är fett nöjd alltså. Eller vad tycker du? Klart, det är skitsnyggt. Ja, det är bara lite kortare och lite tunnare typ. Ja, mycket tunnare. Men det ligger, kolla, ja, det är så extremt produkter. Mycket hår på... Det ligger så naturligt. Ja, skit nice. Sen du har ju en ny salong också. Ja, men får man kolla runt. Vill du hålla i kameran? Ska jag filma mig själv? Okej, då kan vi börja med... Jag vänder på den. Gör så.
Och så får ni kolla så här istället. Här är toaletten. Det är fan nice. Guldtoa. Man får hit nästan guld här. Spermisten. Ännu mera guld, guld, guld. Okej, ni som undrar var det ligger någonstans, det är på Östermalmstorg 4. Där är saluhallen. Så att utanför, mitt mot saluhallen, har ni mitt place. Ja, det var vi.